mycket välkomna åter till Visby efter besöket i Aktuellt-studion tvärs över havet här. Mycket välkomna åter till sista söndagsupplagan av Öppet på grund av semester. Om ni nu inte föredrar att knäppa på TV2 och titta på Sportspegeln, men det kan ni ju göra varje söndag. Så jag hoppas ni vill följa med mig nu och möta Hjördis Pettersson istället. För hon väntar på oss någonstans här i ett av husen uppe på Klinten tillsammans med sina gäster från igår. Lill Lindfors, Börje Ahlstedt, Bo Zetterlind. Men här finns också ännu en gäst med minnen lika många nästan som Visby stad. En av de tidigaste minnena han har, det är när Krakows murar stormades i stumfilmen Karl den XII. Krakows murar, det var Visby ringmur det. Och årtalet var 1924. En av aktörerna då, det var Edvin Adolfsson. Och honom ska ni möta alldeles strax. Men här finns många, många minnen till och mycket, mycket äldre. Från yngre stenålder. Och här finns ringmuren från 1200-talet. Där de små husen trycker längs muren. Och där man anlagt sina rosenträdgårdar. Och här ska vi strax träffa Hjördis hos skolkamraten Margareta Smitteberg Glansholm i hennes trädgård. Och bland mycket, mycket annat uppleva det gotländska språket. Lika säreget som ringmurens tinnar, kruttornet och de grönklädda kyrkoruinerna. Gubben och Kelling i tontes i Yvarkärde, bägge så var de drukne. Och det var sannfärdig. Gubben han ropte håll i mig med Kelling i hippalustig. Etar så kommer de tre i halsen så var han rustig. Här har vår fat hos en god natt där till två goda dagar. Öl har vi fat och brännvin där till och mat ut i våra magar. Käre spelman spel upp en låt, låt oss få lite skumpe. Själv får du laga dina gamla skor, men jag ska lappa dina strumpar. Hjördis, med den underbara gotländska dialekten vi hör alldeles nyss så måste du ha kommit in som ett skott på Dramatens elevskola 1927. Jo, jag kom in, det gjorde jag, men jag vet inte om det var som ett skott. Men det var bara det att jag
Jag prövde ju inte in på mitt hemlands vilda språk, det gjorde jag inte, för det hade kanske inte gått så bra. Men jag var lite lurig då när jag var liten, för jag hade liksom bestämt mig för att, tror jag, jo, det hade jag allt. Att jag skulle nog bli skådespelerska. Mm. Nu är det det att nu sitter jag, så fort jag kommer hem här till Gotland, då blir det det här språket. Jag kan, det blir bara så, det går av bara farten. Men jag hade varit påpasslig, så jag kunde tala svenska också, så att jag prövde in och så kom jag in. Det gjorde jag. Och nu är jag så glad att jag får sitta här och hälsa mina gäster och mina mycket goda vänner. Välkomna.